välkomna till kanalen Diesel-Linus. Det är faktiskt jag som är Linus. Idag ska vi se vad jag ska hitta på för tokigheter. Diesel-Linus, ditt original på YouTube. Häng med. Hej och välkomna ska ni vara till en liten spontan video. Jag börjar med det här och sen sa jag till Britta, nej det här kanske de vill vara med på och se, så det kanske är lika bra du kommer ut och filmar. Och så fick det bli. Så nu är ju Britta här. Jajamän. Ja, det jag har gjort är egentligen ganska tråkiga grejer innan, så jag har bara satt och sågat den här. Det här är någon profil, järnprofil, järnbalk, kallar vad ni vill, som jag har haft legat, jag vet inte, ja. Jag har sågat den alla konstiga järn på den, vi ska fylla i lite svets här, de har ju, jag tror de har skarrat balken någon gång, men det är ganska okej gjort. Och vinsch är vi inne på, till min vinschtransport, till min Hanomag. Och då har jag ju några såna här, vi har två olika vinschar att välja på. Och då hade vi en från något som hette Gebo, tror jag stod på den kartongen. Ja. Den drog 907, det är väl så ATV-vinch. Och så hade vi den här som var oöppnad som jag nu har öppnat. Det är ju Jula Hamrån som drar 1587. Jag tänker att vi chansar på den. Den är inte fjärrstyrd, men jag har köpt en sån här fjärrstyrskit som inte har kommit. Så det blir en annan video. Så då har min tanke varit att här är ju en bit stål. Ja, jag vet inte hur känslig man ska vara med det här. Den sitter ju monterad med två stycken M7. Så att jag menar, det är inte så att de har tagit till så mycket. Nej. I deras konstruktion. Så min konstruktion är ju den här då, plattan. Ska gå här i, så här. Så att jag kan flytta vinschen så här. Och det här är ju som vanligt en skrotbit som jag hade. Så det, den här är nästan lite kort. Men vi tar den här, ja. I och med att vi har den, så vi tar den. Så min tanke är att vi ska sätta den här så här då, på något vis. Jag kan få in fingrarna emellan så jag kan hålla. Och sen ska vi ha några distanser här, och sen ska vi sätta den här så här. Så det blir tre stycken, bara en också sitter i vinschen då. Så tanken är väl det här, att vi ska få till det här på något vis så här då. Mm. Och då kommer många säga, ja, den måste sitta så. Ja. Det kanske är så, och då kommer vi märka det om den här ger vika. Vi ger den här då vika, då har vi ändå originalplåten kvar. För den här är en extra jag har. Då har vi den kvar, då kan vi bara sätta den i bilens... Ja, vad ska man säga? I bilens original, i mitten. Ja. Men det är ju väldigt ofta man vill dra i bäraren, och då är det bra att kunna skjuta. Har jag märkt. Så vi börjar med att dyka in i att ta upp den här vinschen. Jag har faktiskt öppnat det här förut idag. Innan jag förstod att ni skulle vara med. Och ja, så här känner jag. De benämnde den här som ATV-vinsch också, så att ja, vi får se. Biltransportflaket som jag köpte till 508, där satt det med en M8, bara hade gjort det alla år. Ja. Så jag har nog haft på mina tidigare biltransporter lite väl, 4M16, så jag har nog haft lite väl. Så tanken är väl det här då. Så här på något vis. Ja. Kanske att jag måste borra ett nytt hål. Ser du det? Det här passar sig inte riktigt nej. Bra. Den hålbilden stämmer. Ja. Men då blir den. Jaha. Blir på den här då. Den är ganska bred den där. Den är lika bred som den där. Ja. Så vore det nästan bättre att använda den här vinch. Hålen, ja, om hålen är rätt. Ja, det är han ja, faktiskt. Det är de. Om går det sönder så får jag väl helt enkelt köpa en ny sån där platta. Ja. Då använder vi den vi ska. Ja. Men då måste vi veta, den här vill vi ha då i mitten här. Och sen har jag sparat lite mera här bak. Mm. Man kunde väl ha sparat lite mindre också, för jag tänker att draget kommer bli så här. Den kommer inte vilja dra så. Nej. Den kommer vilja gå så. Så min tanke är ju bara att man märker på nu och man vill ha de här hålen. Och sen borrar man bara. Bara igen. Mycket bara. Mm. Man skulle kunna ha öppnat mer här så att man kunde ha fått, men jag tror att det räcker med en bultrad. Tuschpenna. I värsta fall får vi väl borra upp de här hålen lite extra. Ja. Tanken är att jag ska försöka gänga i de här undre. Då får vi se hur det här går. Så här ska vi alltså vara då. Mm.
Och vill vi gänga M8? Vad är det i det här? Det här är bara själva styrningen. Då. Här har vi hardware. Det ska vi hälla ut. Så har de tänkt. Och det här är väl M8 med en 4-8 kvalitet. Ja. Ja, men då gängar vi de tre. Tre M8, är inte det lite väl då? Men ta lite någon större. Då måste vi bara upp, får vi i större här. Jag känns ju som att en M10 vore ju ja. Lite trevligare. Ja, gör det. För de här känns lite beige, lite beige. Mm. Men det kan vi ju leta fram, för det har vi väl här i våran. Det tror jag. Men vi måste först göra klart den här slide-konstruktionen, för sen ska jag svetsa igen här. Så här, med vinkeljärn ut. Och där ska jag bulta i flaket ute och ska jag bulta en i mitten. Ni kommer få se. Det kommer inte ske idag, för allt ska ju målas nu. Jag måste bara visa mitt fina skruvställ. Ja, det är väldigt fint. Så man kan vrida så här. Och det är sugpropp så man kan sätta det på ett bord om man vill. Ja, det är jävligt snyggt det. Det står här bara för att det är så fint. Används aldrig. Bultar 10. Det har jag ju lite olika valörer. Men jag har ju de här. Jag har ett ben under för det är så tungt det här bordet. Är de här för korta tror jag? Nu ska vi in där också, kanske. Ja, vi får se. Men jag är ändå inne på att vi kör och borrar upp vinschen också till 10. Ja. Men det här är ju ändå 8-8. Det är att ta lite olja på då. Ja. Jag tror om man har gängstigningen där är det en halv på den här. Då tror jag man ska ha 9,2 i borr egentligen. Jag tror det alltså, men kör man, skär av, kör, skär av. Jag ser ju nu på de här tuffa killarna, de kör ju med skruvdragaren. Mm. Där kan man göra det lite tunt, men jag vill gärna känna lite vad jag håller på med. När man är riktigt kinkig så kan det för sig vara enklare att få det rakt med skruvdragaren än med den här. Men det här har ju liksom ingen betydelse om det blir en halv gäng snett. Liksom. Mm. Så länge gängan är fin och det drar bra så är det ingen bekymmer. Och det märker vi ju nu. Vi ska tvätta rent där lite också. Ja, och typ ingen, man känner ju om det glappar och det gör det ju inte. Så det där blir nog bra. Och om den här var ju dock en billig kinesisk grej. Den här man gillar inte så mycket. Nej. Är det den här som heter, nej den andra heter verktygshållare, det här heter gängkloppa. Mm. Om man nu gängar med motor någonting, då har man på lite fett på den här. Fett på sylen, då kommer man ju kunna enklare, då får man kvar alla borrspånen. Det var ganska intressant att veta. Eller vill de inte? Det vill de. De kanske kan det redan. Många kan och många kanske aldrig har gjort det. Och det här är ju ett billigt gängsätt som finns överallt på alla de här varuhusen runt om. Och det har ju funkat för oss ganska bra. Det använder jag. Jag har mycket finare också, men de använder jag bara om det är fint. Det här är liksom inget. Nej. Min tanke är ju ändå att jag ska ha låsmutter på undersidan. Eventuellt då. Det kan man ju göra rent från om man nu vill det, men det spelar inte så stor. Det är fint också. Bra, då har vi dem i ordning. Då ska vi bara upp ett på vinschen. Ska vi bara upp en. För den här bakre på vinschen, den kan vi fortfarande köra med en 8. Mm. Så vi ska borra upp de här till 10 då. Så det ska vi göra. Det här är inte ultimat. Nej. Men det kommer ju funka. Men jag fick ju såga upp de här, jag hittade brickor. Jag vill såga upp. De här brickorna är 1 mm högre. Man kan ju också planslipa dem sen om man vill det. Men jag fick såga upp sin där. Så att de här går att få ner där. Och det är väl inte ultimat, men samtidigt så kommer han kommer aldrig komma så långt att han nöter på skruvarna i alla fall. Och så har jag bara en iknackad kofot här, ett koben som ska hålla det här på plats åt mig. Min tanke är att jag ska punkta fast det här bara. Ja. Det är min tanke. Så det gör vi. Vi punktar fast det här och så provar vi och ser vart vi kommer och vart vi är. Liksom.
tror inte det är en liten loppa här i alla fall. Nej. Vad är det här? Det här är helt otroligt. Ja. Hur många loppor? Så fort man gör en nollkorrigering, då blir det en loppa precis där man ska vara. Nu är den loppan borta. Nej. Nu ska vi se, sa blinda Sara till döva Kurt. Om vi kan ha, nu provar vi bara lite smått här. Ja. Oh, vad ljummet allting är. Jag vet inte om jag har grisat i gängen här när jag har på heller. Nej. Det kan ju lika gärna vara en loppa i dem. Ja, absolut. Vad tror du? Jo. Jag tror det verkar lovande där. Ja, det tror jag. Man kan ju planslipa den lite om man vill. Nu är ju det här att nu måste vi borra upp vinschen. Den måste ju vara 10 också där ju. Ja. Men annars så kan det vara, det kanske går det här. Mm. Frågan är ju om balken håller. Ja, vi får provdra sen. Alltså han ska ju slita av hela balken så här. Ja. Eller så ska han ju fläka isär sig, men alltså om det nu är tajt här. Ja. Vi kan ju planslipa så där. Ännu tajtare än vad det är nu. Mm. Då undrar jag om man verkligen kan slita sig. Jag tror egentligen inte det. Nej, inte om man inte får glapp. För han har ingen chans att göra det på. Nej. Det är ändå rätt så krallig. Ja. Ska jag dra upp 1500 kilo rullande last? Jag tror inte. Men det är lite för glapp för min smak. Men så vi måste planslipa dem där. Mm. Faktiskt. Ja. Så vi planslipar dem. Så borrar vi upp vinschen och så syns vi när vi ska provmontera den här med vinschen på den här. Vad tror du? Jag tycker det börjar bli bra. Ja, sen kommer ju den här vajerstyrgrej som var sånt där. Ja. Då kan man ju nu. Som sagt, det vi har inte förstört något så är det så att det funkar så flyttar man bara ner vinschen i originalet. Ja. Det enda som jag måste tänka på är att vi måste ha kabel så vi kan... Ja, precis. ...slida ut den. Man skulle kunna sätta en stoppskruv. Men jag vill ju sätta ett helt vinkeljärn här. Ja. Och då får man ju aldrig ut den här släden här i. Då. För sig, men ska, måste vi... Kan inte jag stoppa på ena sidan då och så... Nej, för jag vill ha ända upp här så att det håller i balken. Ah, ja. Mm. För får man vara i botten då jag skulle vilja ha något som håller ihop den. Ja, det är klart. Nu så. Nu har vi gjort en notchning här i en sån här. Och då är det för att man ska kunna gänga ur skruven lite. Och så ska man köra in och sätta på låsmuttern sen, innanför. Då kommer den här kunna sitta här. Och den ska vi ha, det här är passagerarsidan. Den ska vi sätta här på passagerarsidan har vi tänkt. Så nu ska jag bara slipa rent lite. Nu ska jag elda fast de här vinkeljärnorna så här. Och sen så ska vi måla. Show the peep. Mm-hmm. Nu har jag svetsat och donat här. Och det är ju sömmat, ni ser ju här. Om Britta kommer för att komma nära så ser ni. Att det är sömmat ordentligt och det har bränt på bra. Och även här så har jag sömmat under. Det här är ju helt fast och den här är lite öppen så man kan ta ur vinschen. Man drar oftast, jag gör oftast på förarsidan när jag är på bilar. Så då blir det här, därför jag satte stora vinklarna där. Nu kommer jag få samma kommentar som jag alltid får när jag gör svetsarna. Uh-huh. Ja, men du hade ju så goda förutsättningar. Brukar ju folk mejla till mig. Men då kan jag säga att det kan ni också ha. Det är frågan hur mycket, vad heter det? Förarbete man gör. Gör man inget förarbete, nej då blir det svårare att svetsa. Gör man lite förarbete, vi har inte gjort jättemycket, men slipper man rent, fixar så det finns lite... Här är det tacksamt, det blir ju en V-fog. Ja. Hur man gör. Men ja, jag tror det blir bra. Så den ska få kalla lite. Och sen ska vi bara sprita av det med aceton eller någonting. Vad som helst egentligen bara. Och sen kommer vi att... jag vet inte om vi ska spraya eller ha på färger. Ja, vi får kolla. Du sa ju rött. Antingen rött eller så svart som vinschen är. Kanske? Ja. Eller jag tror så... det skulle gå bra med kofångarna och rutorna. Ja. Rutorna, rutlisterna. Mm.
Då har vi tre lager grundfärg och den är ju i stort sett klibbtorr. I stort sett, den är klibbtorr. Nu vrider jag på den och tar lite på undersidan. Det är ju ingen utställningsaltartavla det här, va, så att säga. Så det här är ju mer funktion. Men jag vill ändå ha rätt så mycket grundfärg i alla skrymslor och brås, så att då har man gjort det man kan. Jag kanske vill pensla på något fett på den här sen, det får vi se. Tycker det blir ganska fint. Skulle vi kanske kunna bättra på deras skarvning där, men jag tycker den har bränt igenom fint så jag tror inte det är någon fara. Satt och tänkte nu när jag var inne och vi satt oss inne en stund och jag lagade lite mat och då tänkte jag så här, ja. Britta har hållit med mig om det. Nu har ni fått ett hår här på mikrofonen och så. Ni kanske också kommer tänka på det nu, att det är att man skulle kunna ha satt den förskjuten. Så att det här hade varit centrum på bilen och det så hade jag kunnat kört på en sida hela vägen ut då. Men anledningen till att jag inte, nu har jag ingen längre järnbalk än det här, men anledningen till att jag inte ville ha den längre, för desto längre den blir, desto tjockare måste den vara i godset. Och jag tror det här kommer gå, annars hade jag inte byggt så här. Ja, time will tell. Vi låter det här härda en timme och sen har jag tagit fram lite omaka färg här. Det är någon motorlack. Belton röd, den går också. Och sen har jag någon bättringsfärg, den går i och för sig också. Det går med vad som helst, jag har även klar röd på sprayburk också. Vi får se vad det blir, men vi kladdar på. Jag lagar röd färg. Så det här är faktiskt allt för idag. Nästa klipp lär väl bli imorgon och då får vi se om vi kan montera ihop det. Det beror lite på vädret. Någon dag i alla fall blir det. Så ja, nu är det rött. Så vi ska börja här i alla fall. Ska se om vi kan få loss dem där. Jag ska göra det och sen så ska ni få se vad jag har gjort där inne. Men jag börjar med att försöka få loss dem där. Tre rackarna där, så är de borta. Ja, inte helt utan övertalning, men de är borta alla tre. De har man ju galvat, så det är väl galven som... Skitsamma, man kan svarva nya snära till den vinchen. Här är ju då gårdagens fix. Jag har dragit två hål i den för vatten. Jag tänkte att nu är den väl ganska tät. Jag har satt ihop det här. Slide-funktionen, den funkar fint. Så jag tänker att jag ska gå ut nu på... Det här är ganska bra förresten, har några gängade hål så här i lyftbordet, då kan man hålla fast grejerna man håller på med. Jag ska även smörja in alla skruvar med fett så att de går att få bort, för jag antar att det här kommer ju sitta där i väder och vind och ja, ni vet ju själva hur det är i Sverige med den saken. Så då blir det lite Texaco Motor Cup Grease. För det är det jag har för dagen. Så då blir det där. Men vi går ut och tittar om det här kommer funka. Jaha, vi får lägga brickor. Den här är högre än... Man får den där fram. Där hade det varit riktigt trevligt. Det är precis så att det går här. Och borra här i. Ja, det där hade varit riktigt snyggt ju. Ja. Eller vad säger ni? Jag hade inte det här varit riktigt trevligt att fått den där sådär. Ja. Då blir det ju en bult observera. Den här sitter bara i egentligen två M8, så det blir i alla fall det blir en M10. Jag tänkte ta den där, men det kanske är lika bra att få fram den så här. Och ser ni? Det är precis att jag kan dra hål här i. Men här ute får jag ju skimsa, för jag kan ju inte dra dit så den blir så där, för då kommer ju inte själva slide-funktionen fungera. Men är den inte ganska bra? Den här är ju högre, så antingen skulle man ju vara här ute då, men min tanke är ju mest att jag ska kunna dra den, om man säger fullt däråt eller i mitten. Och fullt häråt, det blir ju här ungefär. Och det kommer ju vara, jag tar alltid alla 123er i inre, undre bärarmen, inre infästningen tar den, inte yttre. Det gör man aldrig, för det blir så jävla sneddrag. Jag vet att många andra gör så, det går jättebra och då är det jättebra för dem. Men jag gillar inte det, så jag lägger alltid en sling runt inre. Och så behöver ni ju inte fråga varför man inte drar i den kroken man ska dra i. För det är ju, ja, det är väldigt vågat liv man lever om man drar i den med en gammal 123 som har stått i skogen, kan jag säga. Ja, nog om det. Ja,
Jag tror på det här. Vi börjar kolla lite på elhärvan där inne. Kartong is empty. Det borde stå... Det borde finnas ett kopplingsschema här. Jag hoppas ni ser det här i bilden. Men elektriska vinschar. Här har någon skrivit Tobias Hammar. Han tyckte att han var... Ja, det är ju inga färger. Det är svartvitt. Ja. Men det verkar ganska pretty straightforward. Är det som man får en fel, då är det ju bara att man kopplar om plus och minus på vinschen. Vi ser hur mycket kabel vi har. Den här är väl till för styret egentligen. Men den kommer vi sätta någon annanstans. Förhoppningsvis så vill jag ha allt där inne i bilen, men det kanske inte går. Vi kanske måste ha det här ute på... Då måste vi ha ett fäste för det också. Men det är... Sånt kan vi ju, så... Ja, det måste vi, för här är ju jättekorta kablar. Och det här är ju då... Det här är ganska enkelt, tror jag. Det här måste vara plus till... Det där är vinch plus. Och det här är vinch minus. Det var väldigt lite kabel där, kan jag tala om. Men om jag sätter de här ute där på vinchen... Ja, jag kanske kommer in. När skulle jag förlänga de här? Det här ser ut som vanlig... Det här, mina vänner, ska ni inte prova att göra så här. För det här vet man aldrig med kineskabel. Han är 5 mm. Jag ska gå i mitt stash och kolla. Vi kanske kan förlänga dem där. Jag vet inte om det är nackdel att förlänga. Det är inte mycket last på dem här. Men jag tror inte det borde vara det. Alternativt kunde man klippa och göra om och ta de här och använda sig av dem. Så vi flyttar, förstår ni? Och en riktigt fin lödskarv då. Det här måste jag fundera på. Ja, jag vill bara visa det här. Här är det här. Ja. Vi ska ju in i den här boxen snart i alla fall, så nu ger vi fast ner. Så de får säga vad de vill. Jag tror inte på att den här är IP-klassad. Den ska vara IP-klassad och tåla att stå ute. Jag tror faktiskt inte ett skit på den. För den är helt... Alltså, jag vet inte om ni kan se det här, men ser ni om jag håller lite kabel så här, ser ni? Kan ni se? Ja, jag tror inte ett skit på att den här kan sitta ute. Så jag ska sätta den inne. Och tänk att jag gör en liten plåt så här. Det får bli en aluminium då. Och sen gör vi den lite på känn bara. Så, då ska vi ha den upp så där då. Så. Så borrar vi lite här bara. Så, då vart vi av den vassa kanten när vi ändå hade den borren i. Här skulle man nästan vilja ha lite brickor, tror jag. Det får jag leta fram. Just det! Så! Jag går för fan för fort fram. Jag måste bara förborra hål där till mina självborrande innan vi sätter dit där. Nu är vi på den rätta. Jag måste veta först hur det här ska sitta innan jag kortar skruvarna. Så att, eller kortar kablarna så att jag inte kortar dem fel, så att säga. Egentligen borde man väl ha kollat om det funkar allting först innan man gör någonting. Ja, det ska vi nog göra så vi vet. För så vi inte börjar bygga om där så funkar inte den här. För då måste vi byta den här på garantin. I och med att det lät lite stenkross i den där rackaren. Och det vill vi inte ha. Everything is hooked. Så. Ja, den funkar ju. Bra, då vet vi det. Nu är det där batteri minus. Och batteri plus. Och sen har jag skarvat på de här befintliga kablarna här med skarvar och krympslang. I och för sig onödigt för det är lim i dem där och grejer. Och så hoppas jag nu att de här räcker. Jag tror faktiskt att det här kommer funka riktigt bra. Så jag ska gå ut, sätt mig dra kabel har ni ju sett för. Så jag ska gå ut och försöka mocka upp det hela lite. Ja, hur ni menar vänner. Vi skulle ju haft lite kabelslang här, men nu har jag inte det hemma. Det här är en jordpunkt de har dragit, men den går bara rakt ner där. Sen går den inte vidare till batteriet, så jag drog mitt relä på batteriet. Och så, de har kört dubbla 70 ampere, tror jag, säkring här. Så vi kör som de har gjort, så det kommer ju då, det här är till extra husna, det här har ju gått förbi där då. Så den här kommer vi snygga till lite här.
Och det här är ju till dosan. Och det har varit ganska mycket kabel där ute, så jag ska dra upp lite kabel nu till vinchen. Jag har kommit en ganska lång bit på vägen. Nu sitter det här i alla fall. Jag tog två M8-er i mitten där. Den ena ska vi byta för den var ingen bra kvalitet på, så den var lite krokig. Och så fick jag lägga brickor där för att få det här exakt plant. Och nu funkar slidern som det ska. Så vi vandrar runt. Och sen så är det ju klart som sagt i hytten. Och nu, ja, nu ska vi koppla ihop det här då. Vi ska försöka fixa på något sätt så att kablarna går i något skydd. Jag vill ju ha dem, de ska vara ledigt. De ska nå ledigt bort till andra sidan. Så att det är det jag kommer ta tag i nu. Ska vi se, då har vi de där, de håller ihop det där. Mitten, fortfarande ganska snällt. Och ut dit. Ja, jag får nog ha så här så länge. Jag kan ju inte stripa dem där heller på något sätt. Men... ja. Så får det bli. Så måste vi montera rätt allt det här. Ska vi se om det här blir joing nu. Ja, det har varit lite grann, men inte så farligt. Sätter dit vinschmunnen, eller truten som man säger på sörmländsk. Nej, kanske inte sörmländsk. Vi sätter dit truten. Så. Och den här har ingen roll hur man sätter. Så. Man vill ha sprinten däråt, för det här kommer man ju vilja ha handen och öppna. Så. Det här, vad är det till? Ska det sitta i den här eller? Ja, det verkar ju helt orimligt, men i alla fall. Vi kommer få ett problem när vi ska dra ut den där och dra sig hela vinschen. Ja, då var det nästan klar här. Jag ska dra dem här, justera dem och sen så ska jag sätta dit knappen där inne och så får ni komma tillbaka. Vi provar med maxlast på en gång typ. Ja. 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 Grålle, snökedjor. Schaktblad, skopa. Det är ett bra problem har jag märkt. Mm-hmm. Men när jag ska dra ur vinschen så här, då blir det tokigt för då åker den med. Men jag ska färre till att jag ska kunna frihjula ut vinschen. Ja, just det. I och med att det här går så lätt nu. Så. Och man måste ju linda om vinschen första gången man kör den, för den är bara löslindad. Mm. Nu har jag ju kontrollen här, så nu är det här är lite synd om man inte har fjärr, men... Ska vi kolla? Ja, jag ja, just det. Det kanske går. Ska vi sänka lasten lite? Ja. Det ser så jävla otäckt ut. Ja. Kroken får ju lite snedbelastning där. Ska jag ta en stropp istället eller? Ja, om du inte litar på kroken så. Nej, jag har nästan inte det. Nej. På det här sättet, för nu måste jag stå här. Ja.
ska hämta en stropp. Det kanske jag har på träd. Nej, jag hämtar en stropp. Det går ju att lägga en dubbel också om man vill. Ja. Då drar den ju dubbelt så mycket. Mm. När man drar den i en sån här vindkastblock. Just det. Det där drog han inte. Nej. Nu är det jävligt branta ramper i det där. Då får vi sätta på ett kastblock och lägga dubbel. Och det här brukar funka ganska bra när man ska mosa. Ja, det är bara den här gamla saxpinnen här. Vi hoppas att den går igenom. Mm. Det gjorde den också. Även denna gång. Mm. Den var den plockad några gånger. Så, nu måste vi koppla loss. Och så måste vi kan släppa vinschen, för vi måste dra fram hela vägen. Ja, just det. Det där borde vi kunna göra. Mm. Nu åker vi. Spänner upp och lägger i växt. Vad kan du sno där, va? Mm. Där ska vi in. Nej. Så, tar vi. Nu ser jag då. Åker vi igen då? Mm. Lycka med det här. Ja. Ja. Faktiskt. Men det låter han inte så. Jag känner om han är varm. Ingenting. Kablar. Allting är kallt. Ja, det är ju ingen fara. Mm. Verkar hålla. Ja, det gör det ju verkligen. Det är bara det här, men det kan man ju slippa när man sätter på en. Ja, precis. Man vill heller inte stå här. Nej. Vi behöver mosa mer. Nej. Skopan hamnar vi bara i. Ja. Jag kör inte, kör jag åt andra hållet då. Ja. Men den drog på. Den är inte varm. Ja, mm. Den är ju... Jag kan ju känna att den inte är så kall som det är ute. Ja. Men den har mer växellådan i vinschen. Mm. Så lägger vi en pinne här då. Och sen backar vi vinschen lite så vi kan släppa lös det, ska vi se. Mm. Om vi har klarat det här. Så. Och så.
ska vi titta här. Det har ju inte rört sig en sekin, min. Titta, den har ju inte bågnat en dugg. Nej, det ser likadant ut. Ja, och det här är nog ungefär max. Ja. Och då sätter jag den där, så spänner jag väl upp lite grann. Ja. Oj, kanske inte ska dra den bromsen. Helst inte. Sådär då. Ja. Alltså jag tror ju... jag kan rulla av traktorn bara. Ska vi prata slutet. Ja. Se om jag rullar. Du kan filma ifall jag glider. Det här var kul att ha en film. Jag har ett tanik eller? Jag ligger i backen kanske. Jag vet inte hur bra de här bromsarna är. Nej. Det gick ju bra med en ramp också. Ja. Ja just, vi kunde ha tagit våra små ramper egentligen. Så. Vad tycker vi då? Är det lyckat? Du har ju inte sett, men jag drog ju det här i gammal vattenslang här så att det inte skulle ligga löst. Ja, det var ju bra. Men den går ju att justera. Jag ska kanske göra några bättre mellanlägg här, det får jag se då. Okay. Men rent krasst så funkar det ju. Ja. Det är inte det starkaste vi har haft. Nej, men det gör ju... Alltså, det är jag ju tror en ju en grolle utan kedjor, utan någonting på. Det tror jag garanterat att han drar upp. Det skulle ha rullat bättre kanske. Ja, ja, det där är ju, du har ju lastaren, har vi skopa, vi har snökedjorna, vi har bladet. Ja. Han väger nog 1500 nu tror jag. Mm. Och den är ju 1587 på plan mark. Så att då, den drar ju inte, folk tror ju då att det ska dra. Jag såg någon som drog en sommarstug eller vad det var med en sån här, och de tror ju liksom, men det, ja. Men sen finns det en annan kille, jag kommer inte ihåg vad han hette nu, men han har visat också, han var blocka ganska bra. Han drog också ett hus. Ja. Han drog någon Vebo, Rickards garage var det. Han drog någon Vebo och han blockade ju massa gånger. Och då får man ju dubbel styrka, så när man gör så här nu, då drar den ju över 3 ton. Ja. Men där man märker på så här liten vinsch med liten motor, alltså den är inte varm. Men det man märker är ju att den är inte lika ihållig. De här stora vi har haft som drar 8 ton, de är ju mera, det följer med. Mm. Men sen är det frågan om, måste man ha det? Den väger 3 gånger så mycket som den här. Ja. Den är ju dubbelt så stor, då tror jag inte vi hade kunnat haft den här. Nej, okej. Okay. Men det här rörde sig, nu har inte jag justerat så hårt jag kan. Heller. Nu går den ju ganska lätt och nu är den ju spänd här. Men, men alltså det... Jag skulle säga att, det där, att den inte gav någon vika eller ett läxat dugg här. Nej, nej. Nej. Så jag tycker att det här var väl ganska lyckat ändå. Ja. Och nu, ja, nu ser kanske man tänker på det här, men vinchen rullade upp sig ganska bra på trumman. Ja, det har vi ju haft. För, ja, för på sprinten då har det ju blivit så att då får vi ju byta tag. Vi får köra upp halva bilen, sätta en massa klossar och så byta till andra sidan för att få i och med trummorna på de här små är så små. Mm. Ja, nu har jag som sagt bladdat färdigt tror jag. Jag tror det här är slutet. Jag tycker vi har gjort ett lyckat budgetalternativ. Och det är där vi lite försöker köra med den här lastbilen. Ja. Tack för att titta. Hoppas ni gillar det. Kommentera. Ni kan faktiskt få kommentera om ni har. Och jag vill inte höra massa kommentarer om folk som har läst sig till. Jag vill höra de som har vinschar. Vad är ett bra budgetalternativ? eBay, Kina och det här, det vet vi ju som sagt. Att det får man ju... Alltså man får ju inte där det står på. Nej. Vad ska man köpa? Kommentera. Tack för er. Ja, då var den filmen slut. Tack för att du tittade. Hoppas du gillar den. Gilla, dela och prenumerera dina vänner så kan vi göra fler filmer. Jag drar på nästa jobb. Adjö!